1343 eller 1352. Carl köpte aktier när han 3 år senare skulle sälja aktierna hade värdet halverats. Oj, stackaren. Vilken årlig procentuell minskning motsvarande detta? Motsvarade. Oj, det var stackars. Så han köpte 3 år senare. Så har vi säger att det kostar C från början. X upphöjt till 3 är lika med 0,5 C. Så om vi dividerar båda led med C så har vi bara X upphöjt till 3 är lika med 0,5. Upphöjt till en tredjedel. Upphöjt till en tredjedel. Så de tar varandra så har vi X är lika med. Så 0,5 upphöjt till en tredjedel. Så har vi 0,794 kanske kan vi ta. Ja. Och så har vi 1 så tar jag 0,794. Blir det 1 subtraherar med 0,794. Det är 0,206. Kanske jag kan ta också 37 här. Kanske kan det bättre att jag tar 37 här. Inte 4 direkt. 37 där. 37. Så har jag 1 subtraherar med 0,7937. Så får jag 63. Så det är. Ja. Den har minskat med 20,63%. Eller 20,6 också. Det är okej. 20,6%. Det är ingen betydelse att vi ändrar det där. Det är samma sak. Den har ändrat. Oj, den har sjunkit 20,63 per år. Synd. Som Nokia-aktier.